Häromåret var det dags för Canadian Rangers att byta tjänstestudsare. Efter ett antal test, hård konkurrens och så vidare föll valet på Ticka. Och man gjorde en specialversion till Rangers. Nu har det kommit den civila modellen av den här och vi har döpt den till Ticka T3X Arctic. Den bygger på T3X CTR eller Compact Tactical Rifle-plattformen. Det vill säga att man har det stora stålmagasinet med 10 skott istället för den vanliga syntetmagasinen som tar 3 eller 5 patroner. I övrigt har den fått lite extra lullull runt omkring sig. Man har gjort den på den orangea laminatkolven som vi känner igen från Sporty-modellen. Den här har fått en lite annan utformning med lite bättre handutfyllnad och en riktigt schysst nätskärning. Någonting mer som skiljer den här mot de vanliga T3X-modellerna är det större slutstyckshandtaget. Och det är då inte den här lösa knoppen som man kan köpa till de vanliga modellerna, utan här har man då fräst den direkt i stålgodset. Annars är ju egentligen den största skillnaden mot de vanliga T3X-modellerna, det är ju de öppna riktmedlen. På den här sitter det en diopter och då med korn framme på pipan. Dioptern är ställbar från 100 till 600 meter. Det är himla roligt att testa och skjuta när man får ligga på banan och skjuta med de här öppna riktmedlen och skruva in dem och se hur fantastiskt bra det fungerar. Pipan är den kraftigare semi-heavy-pipan och den är gängad direkt från fabrik och det öppna riktmedlet då sitter gängat och skruvat här framme. Känner man att man istället för att skjuta med de öppna riktmedlen vill sätta på en vanlig kikarsikte eller någonting så är det ju väldigt lätt att göra det i och med att det sitter en Picatinny-skena monterad direkt ifrån fabriken. Och vill man då även ta bort det främre öppna riktmedlet så är det ju bara att gänga av den och då kan man sätta på en mynningsbroms, en ljuddämpare eller vad man nu känner för. Kolven är något kortare än de ordinarie Ticka-studsarna. Och det har man gjort då dels för att man tänker sig att Rangers-killarna och tjejerna, de är ofta väl påklädda, kallt och jäkligt som de har det. De har gjort det för att inte kolven ska uppfattas som för lång. För att kunna förlänga så följer det även med 3 stycken mellanläggsbrickor i aluminium som man då kan laborera med för att hitta en optimal längd för sig själv. Och då även skruvar som gör att du kan sätta på det allra längsta utan att behöva gå ut på stan och köpa skruvar i din lokala järnhandel. Arctic-modellen finns bara i 308 Winchester. Magasinet är som sagt det är baserat på den här Compact Tactical Rifle-modellen och är då i grund och botten ett SACO TRG-magasin som tar 10 patroner. Vill du veta mer om Ticka-familjen, Ticka T3X och allting sånt, så kan du klicka på länken här nere så kan du hitta all information som du behöver.